Hallå där! blir en kortis, för det händer ju saker varje dag och händer väldigt, väldigt snabbt. Först vill jag naturligtvis tacka er alla som bidrar till kanalen. Ni, ni är så värdefulla. Jag är så oerhört tacksam. Ni är generösa och det driver ju också kampen vidare. Ni gör en stor del av att det här ska kunna ja, framskrida. Nu är det så att WHO siktar pandemins slut i mars. Det var väldigt plötsligt det beskedet kom. Och varför händer det? Jag anar ugglor i mossen. Varför kommer det här beskedet? Det är många röster just nu som blir misstänksamma. Samtidigt så står Matti Sellberg återigen ensam men nu tvingas SVT, som i morse, erkänna att ja vi måste lägga till att han också är styrelseordförande i vaccinfabriken AB. Och han sitter där och svettas och fortsätter att pumpa på med sitt. Ni vet vad. Men de siffror som kommer ut nu från Forbes och andra källor kanske kan få den mest sovande att börja tänka lite själv i alla fall. Världens miljardärer har fördubblat sin förmögenhet. Mer! De har tjänat mer under de senaste två åren än de tidigare 14 åren. Och tittar vi på listan över vilka miljardärerna är så finns det en del kända namn. Vi har Gates, vi har Zuckerberg, vi har Elon Musk också. Han ligger i topp. Men vad är den verkliga pandemin? Under den här perioden, jag rapporterade tidigare för ett halvår sedan, för då fanns det siffror på att ungefär 14 000 barn dör på grund av restriktioner och annat i världen. Det är ungefär ett barn var sjätte sekund. Nu är siffran ny. Det är 21 000 som dör varje dag. Det är ett barn var fjärde sekund. Så jämför kontrasterna och börja tänka varför de rika blir rikare, de fattiga blir fattigare och varför ingen, de som skriker som mest på barrikaden om alla människors lika värde. De hyllar samtidigt IS terrorister, men de här 21 000 barnen som dör där borta, det kan vi döva bort med rövin och mello. Det är dags för helig För blåsningen kan aldrig bli tydligare än så här. Medan några skrattar hela vägen till banken så dör barnen långt där borta. Så vi inte ska lägga märke till dem, inte bry oss. Jag bryr mig oerhört mycket. Så medan folk står och skriker om polariseringar och är i skräck så är det de här barnen vi ska ta in i våra tankar i vårt hjärta, i våra själar. För det är de som betyder precis lika mycket som dina egna barn. Det är de vi ska fundera på varför de offras. För det gör de fortfarande medan de rika skrattar hela vägen till banken. Det var mina ord för idag. Nu ska jag iväg och spela in krimjouren med Anders Buren som kommer upp på onsdag. Men fundera nu. Låt det sunda förnuftet mala. Hej då!